Ja, okej. Så som ni hörde sist så har jag en liten grej som jag har tänkt att vi ska göra. Som jag tycker är ganska intressant. En grej som jag gör ibland när jag har riktigt jävla tråkigt. Och det är att gå in på den här lilla sidan här. Och välja något som är ganska bra. Bara för att kolla på dem. Som inte tyckte det var så jävla bra. Och jag tycker vi börjar med vad som de flesta på IMDB tycker är det bästa. Jag måste bara komma ihåg hur fan man stavar skiten. Mediocre people reward mediocre cinema. It bugs me that this movie is rated so highly, not because it's a bad movie, but because it's a mediocre one. Apparently, mediocre people reward mediocre cinema. This movie tanked... Jag orkar inte läsa hela skiten. Och om ni inte fattat det än, det är bra filmer vi kommer kolla på. Så om ni inte vill ha några spoilers från någon av de här, tänk på det. A sociopath prison warden, sadistic guard as well as cuddly and misunderstood inmates. Overrated. It's a decent, above average film, but by no means a great film. Men ändå sätter du 1. Du säger att den är decent, men ändå sätter du 1. The inmates are pretty much likable, while the warden and his pet guard are monsters. Also, as Freeman's character says, you know that everybody in here is innocent. As the story develops, you feel like he's right. The only criminals are the ones guarding the prisoners. Ja, det är sant. Allt du sagt hittills är sant. This is a sentimental piece made to stir the emotions but not stir them too much. Just enough to make the viewer feel there is injustice in the world, but that in the end everything ends well and justice surely comes to he who waits 20 years or so for it. Men varför fan är den ett one star då? Alltså, vem är det som gör en sån review? Hej, den här filmen är skitbra, men jag hatar den. Jag ska bara förklara här under varför den är skitbra. Men one star. Ändå. Vad gör du? Varför gör du det? Thank you, Tim Robbins. You're the only reason I could sit through this long-winded tale of garbage. As far as prison movies go, this suffers from an identity crisis is... Va? This suffers from an identity crisis. Kan inte stava. Watch Cool Hand Luke instead. Vad fan är Cool Hand Luke? Vet du vad? Jag ska inte götcha det. Det här ser ut som att det skulle kunna vara någonting. Totally unoriginal. People wonder why I hate this movie so much, and I have to say that it's just purely unoriginal. I mean, come on. How many times have you heard the story of a guy who's wrongly accused of a crime and somehow escapes prison using a stupid spoon? If there's one thing I took for in a movie, then it's got to be originality. I'll let it go if it's based on a novel or a musical, but come on, a plot this unoriginal doesn't deserve any credit. Så här är det. Den här historien kommer göras om otroligt många gånger. Varför? Ju bara för att den funkar. Men det finns vissa grejer du måste komma ihåg. En ooriginell film kan gå igenom om den gör det bättre än originalet gjorde. Och den här gör det. Vilket är varför den funkar. Vad är den mest controversial filmen i världen? Kanske inte mest, men worst Marvel movie ever. Out of all Marvel movies made, Deadpool was the worst. The main character talks too much, it became very annoying after 5 minutes. The jokes were not funny, the scene transition between flashbacks and present conditions were not well done. They tried to put in 2 X-Men characters in the worst possible way. It really shows that the studio had no budget for many characters, but instead they invested a lot in the slow motion special effects, which was cool. In terms of storyline, there's no story, there's no character building as well. For about 2 hours, all you can do is endure the horrible bladder mouth of the main character. Not funny and irritate the air.
I wonder how many people did the studio pay to write in good reviews in this website. The worst Marvel movie ever. Okej, för det första, det är gjort med Fox, så det är redan fel med det. För det andra, alltså Deadpools grej var alltid att han snackade. Det var liksom grejen. Han skiter i vad du tycker om den här filmen. Det var det i comicsen också. Grejen är att det finns så många som inte kommer tycka om den här filmen. Jag var en av dem som gjorde. Många av dem som tittar på den här videon kanske också var det. Men några kanske inte gjorde det. Och det är okej. Bara acceptera det då. Att du inte gillar det. Och låt andra gilla det. Snälla. Det är så man gör sitt liv bättre. 2016 begins with the most pathetic movie ever. Barney the dinosaur is more entertaining than this movie. Yeah, sure, when he cracks one or two jokes it's funny, but my gosh, he would go on and on. Men alltså det finns R-rated movies som har blivit bra. Som har blivit bra. Det här är en av dem för det första. Men så finns det en annan. Men en av mina favoriter faktiskt. Do not watch. Do not read too. I think I will not read. Worst movie ever. I can't get back that time back. Nej, fan. I can't get that time back. Somehow Wolverine is now old and dying and has the ambition to run away on a boat. Enter bad guys and new mutants, lots of violence, and I keep waiting for something to happen. But it didn't. I kept hoping that they wouldn't do that. I kept hoping that they wouldn't do the next expected thing, but they did. Don't waste your time on this one. You can't get that time back. Yeah. Sad. Just sad. What a poor excuse for a superhero movie. How do you take an awesome superhero like Wolverine and make him into an old, sad, alcoholic man? He shouldn't be aging, lose his ability to heal, or dying. And to make Professor X into a feeble old man, then kill him in the same manner in which they did is disgusting. Ja, det finns såna personer jag bara som bara hatar när folk tar risker. Den där mannen. Eller kvinnan. Eller, ja, mannen. Måste ha gillat Dark Phoenix för fan. För det var en sån mjölkningsfilm bara. Okej, jag tänkte att vi skulle gå igenom några fler. Men jag vill inte göra den här videon för lång ändå. Så det var de 3 som vi kollar på idag. Om ni vill se mer av det här, jag tycker det är ganska kul att bara läsa igenom dessa gubbar och tanter som inte vet vad de snackar om. Om ni vill se mer av det här, skriv det. Eller bara ge videon massa likes och så säger jag det. Och då kan vi göra låta fler. I nästa video kanske vi kollar på världens mest kritikerhatade film. Eller så går vi vidare och kollar på typ serier eller tv-spel som har fått väldigt mycket kritik. Det här, jag vet inte ifall det här var en bra 50 sub special. Men jag tycker att det var annorlunda. Och jag gillar när det är annorlunda. För jag vill testa nya grejer. Kanske älskar ni det här, kanske hatar ni det. Kanske kommer ni kolla på det ändå, bara för att det står 50 sub special. Troligtvis. Men vad ska jag säga nu? Shit, det har jag glömt. Ja, hej då i alla fall. Jag håller på att förlora alla mina hjärnceller.